Nu ska vi ta tag i en mycket omdiskuterad fråga. Inte bara på den politiska agendan utan även inom polisen. Det ska handla om brott och invandrare. Och den polisman som för några veckor sedan såg till att den här debatten fick nytt bränsle. Det är fredag kväll i Örebro den 3 februari i år. Klockan är 23.18 och förundersökningsledaren vid enheten för grova brott, Peter Springare, är inte bara väldigt trött. Han bestämmer sig också för att nu får det vara nog. Han skriver ett upprört inlägg på Facebook. Det är illa ställt med välfärdssamhället Sverige och han vill nu berätta något han menar är tabu. Något han väntat med att berätta till det här ögonblicket, strax innan han går i pension. I inlägget beskriver han hur i stort sett alla ärenden han har på sitt bord domineras av unga män med invandrarbakgrund. Det handlar om mord, mordförsök, våldtäkt, hot mot polis, misshandel och så vidare. Peter Springare menar att det här måste få ett slut. Han trycker på enter och meddelandet läggs ut på nätet. Och det här fick mycket stor uppmärksamhet. Och här finns nu Peter Springare. Välkommen. Tack, tack. Du är förundersökningsledare för grova brott hos polisen i Örebro. Ja. Det var du som skrev det här inlägget. Du har fått stöd från väldigt många som tycker att äntligen talar någon ur skägget. Andra är upprörda och menar att du låter stora invandrargrupper klä skott för vad ett fåtal kriminella gör. Berätta, varför skrev du det här inlägget? Ja, framförallt så var det ju anledningen till att jag skrev det här. Det var ju det att jag har ju länge gått och funderat, eller vi inom polisen har ju länge gått och funderat över hur det kan komma sig att vi har så dåliga siffror när det gäller utredningsverksamheten till exempel. Det bottnar ju faktiskt i de diskussionerna. Och vi ser ju då, vi har ju sett under många år... Att det är dåliga på att lösa brott. Ja, men precis. Och de siffror som kommer. Och då är det ju naturligt att vi tittar ju på olika företeelser inom våran profession, så att säga. Vad saker och ting kan bero på. Och där är ju inte vi utredare många gånger så överens med till exempel polisledningarna och politikerna vad det är för åtgärder som ska till. Och vad är det för några som har begått de här grova brottsbrotten? Ja, precis. Och då kommer vi till det när vi då tittar på de gärningsmän på de här mycket grova våldsbrotten och som är då komplexa att utreda, så ser vi ju då att det är en kraftig överrepresentation av kriminella invandrare. Och det i sig blir ju, tycker vi, är ett problem, inte en utmaning längre, utan det blir ju ett problem. Och jag personligen tycker ju det. Och det är det jag lite grann har torgfört och vill peka på. Den företeelsen, den här överrepresentationen som är så uppenbar när det gäller brott av den här karaktären. Grova, mycket grova våldsbrott. Vad säger du, Leif, om Peter Springares bild? Nej, jag har gjort samma iakttagelse. Ja, det gör alla som har ögon att se med och som håller på med den här typen av material. Mm. Och jag har ju sett också hur nationaliteterna växlar. Problematiskt nu, det är folk från Irak och Somalia och Afghanistan. Går vi tillbaks 10 år så var det turkar och jugoslaver, och innan dess så var det den berömda finkolingen som ställde till problem. Men så ser det ut alltså, och överrepresentationen är ett faktum. Och plötsligt så blir den här då gruppen som är något mindre än en fjärdedel av totalbefolkningen, de blir plötsligt den stora gruppen i sammanhanget. Och det är klart att det är problematiskt. Va? Men något nytt är det inte då? Ja, Brå har ju då genom åren faktiskt, de har gjort totalt 24 undersökningar om det här. Men det som är nytt är att det plötsligt så biter argumentet. Va? Ja. För jag frågar dig, för du säger ju också att det här är något man inte får prata om. Att du bryter ett tabu nu, vad menar du med det? Jo, så är det ju. Och det här har ju pratats om i olika sammanhang, att det är ett tabu att prata om det här, så det behöver jag inte utveckla. Men känner du att det är det? Ja, självklart är det ju det. Och det kan jag ju... Hur då? Men det får jag ju inte minst nu belägg för ytterligare till följd av att det här har fått sån otroligt uppmärksamhet och spridning. Så, och jag ser ju på de brev, de mejl jag får... De yttringar kring det här inom polisverksamheten, det är ju ett mycket stort antal av som håller på med grova brott som verifierar de här uppgifterna. Är det här något som tystas ner? Ja, alltså,
Ja, kanske. Man vill ogärna prata om det. Men jag tror att benägenheten att prata om det, den avtar ju högre upp inom den polisiära ledningen man befinner sig. För att då blir det problematiskt på ett annat sätt. Men det är väl ingen hemlighet att det här är ett problem som man gärna undviker att prata om. Nu har ju tiden ändrats något, va? Så det är möjligt att det här sammanfaller då. Plötsligt så blir det legitimt att låta kapsylen blåsa av, va? Och då får det naturligtvis ett väldigt genomslag. Det intressanta i sammanhanget är ju faktiskt att det här oroar väldigt många människor. Jag tror personligen att det här kommer bli en mycket stor fråga i 2018 års val. Kanske den största frågan. Nämligen kombinationen av den här invandringspolitiken och den koppling som man gör till vår grova brottslighet. Det får en så kallad, det blir ett påslag, va, på totalen där. Och då uppstår naturligtvis frågan var någonstans har den frågan, så att säga, historisk politisk hemortsrätt. Jag är Vänsterpartiet och Miljöpartiet, de har ju knappast varit drivande här. Och de andra partierna har väl, så att säga, i stort sett undvikit den. Återstår Sverigedemokraterna då, som har den här övers på sin agenda, va? Och då får det plötsligt politisk bäring, va? Men du säger det att man inte har talat så mycket om det. Har du då också tystat ner den här frågan? Nej, jag har käftat om detta. Det finns ju massor med sådana här klipp på nätet där jag sitter och grälar med Hassar och Efterlyst. De går tillbaka till 90-talet och säger att det kanske vore bra om man talade klartext om detta. Det finns ju en massa forskningsrapporter jo, här också. Jo, visst, det finns det också. Va? Men 25-tal, ja. De har en enastående förmåga att liksom, de dör någon slags byråkratisk kvävningsdöd. Först påpekar man överrepresentationen och sen så börjar man då förklara den i termer av att det här är unga män som är vanligare inom gruppen än i svenska befolkningen totalt, och sen blir det liksom ingenting kvar och så händer inget särskilt. Mm. Men det spelar ingen roll, för de ligger lika förbannat på polisernas skrivbord. Och då blir man naturligtvis väldigt trött, som i Peters fall. Så. Du förstår det är alla som håller på med sånt här har upplevt detta. Mm. Tittar vi på lagföringsstatistiken tvärs över, så är det ungefär hälften ursvenskar och hälften invandrare. Men tittar vi sen på de kriminalpolitiskt känsliga brotten, så blir det en betydande överrepresentation. Och det går ju att läsa i den här BRÅ-rapporten då från 2005, det senaste de har gjort det här. Ja, har du läst den här? Ja, inte helt från perm till perm, men jag har läst vissa delar. Och det som styrker mig lite i det här, min uppfattning i det här, det är också om man tittar, jag har ju citerat den tidigare, det är förordet till den här rapporten. Där man slår ju fast, kan man säga, BRÅ här, vikten av att ta fram kunskapsbaserad fakta, färsk fakta i det här förhållandet kriminalitet utrikesfödda, för att just slippa ryktesspridningar. Och man skriver ju exempelvis att den här debatten får ju inte styras och ligga eller vila på någon form av gissningar, som man uttrycker sig, eller personliga uppfattningar. Och det kan man ju säga då i den sista meningen där, personliga uppfattningar, ja, det kanske jag representerar utifrån min verklighet. För du kan bara berätta om det du ser, precis, på ditt skriv. Och jag kan ju hålla med då, vad som står i förordet är lite grann att det här ska ju inte baseras på min iakttagelse som någon läggas fast som någon sanning, utan det är naturligtvis en sanning det jag berättar om min vardag, va? Mm. Men det är ju väldigt viktigt att det vilar på kunskapens grund. Får man göra en ny sån här undersökning? Ibland så tycker jag nog det, att man vet allt vad man behöver veta, och så här är det, va? Den här iakttagelsen, den säger det väsentliga om hur den grövsta och den kriminalpolitiskt känsliga kriminaliteten fördelar sig på befolkningen med avseende på om man är invandrare i första eller andra generation, politisk flykting eller har funnits här sedan generationer. Mm. Och då är de här båda grupperna, invandrare och flyktingar, de är våldsamt överrepresenterade. Mm. Jag tror inte det kräver mer forskning, utan, och den situationen kommer vi att ha. Va? Den illustreras dagligen. Va?
Det behövs inte mer forskning. Nej, precis. Men då kan man ju tänka sig att bara den vetskapen och naturligtvis att man vet att det förhåller sig så här. Det gör ju inte att problemet försvinner, så att säga. Utan det viktiga är ju naturligtvis att man försöker göra någonting åt det. Och i det här sammanhanget så har jag ju en annan uppfattning om det här. Och det ser man ju inte minst till följd av mitt inlägg som jag har skrivit då, att jag tycker ju faktiskt att politikerna har sålt bort makten över det här ämnet och den här debatten till två faktiskt ytterligheter när man börjar prata med det här. Det blir någon slags vakuum i mitten. Så att jag tycker, men det kanske vi kommer till längre fram om hur man kan göra åt det här. Va? Men jag tycker att politikerna ska ta tillbaka makten över det här ämnet och ta tag i frågan. Ja. Får jag fråga dig då... Håller du med om ändå att den stora majoriteten av invandrare är lagliga och hedliga personer? Ja, men självklart. Och det är det som jag har ju fått hört då i den här kritiken som var ganska... Herregud, jag vet väl om någon. Jag ser ju den här stora massan. Jag ser de här offrenas anhöriga, mamma och mödrar och fäder, hur de blir ledsna och nedslagna. Och jag ser ju naturligtvis anhöriga till de här misstänkta. Jag umgås ju med invandrare dagligdags. Men för fråga då, varför gör du då i ditt Facebook-inlägg en koppling mellan de här misstänkta kriminella invandrarna som du har då på ditt skrivbord med samhällets förfall, en skola, en sjukvård i kaos? Ja, men det är ju inte en sån koppling. Den har ju tolkats så, men det är inte det jag menar egentligen. Utan jag menar ju på olika områden, för det jag skjuter in med. Men för jag frågar dig då, ja. Så du menar inte att det finns en koppling, ett samband mellan kriminaliteten hos vissa invandrare och ett samhälle då som förfaller? Alltså, det är viktigt här nu, det budskap som jag vill ha ut och det som jag, alltså som är kärnfrågan i det här, det är ju att inte peka finger åt invandrarna, att det är invandrarnas fel och att invandrarna är kriminella. Jag kan peka finger på att politikerna för en väldigt dålig politik. Men den här kopplingen har ju ändå upprört en del. Vad säger du, Leif, om den här kopplingen mellan kriminaliteten bland invandrare och samhället? Jo, det här är alltså de här som producerar brott, va? De ligger i en marginal oavsett om de är ursvenskar eller invandrare eller flyktingar. Va? Mm. Sen är den där marginalen, om den är 10% eller 1%, det får ett väldigt genomslag på polisernas skrivbord. Va? Mm. Och den frågan kan med fördel diskuteras enskilt. Och jag vet ju själv hur det är när kapsylen går jag av mig ganska ofta också. Mm. Och då tar man ut svängarna. Men ser du ett samhälle i förfall också? Nej, jag lever ju den föreställningen att Sverige... Jag kan inte tänka mig att bo någon annanstans. Jag tycker faktiskt att det här är fel och brister och sådär, för det finns ju alltid, så är det bästa landet på jorden. Men jag ser ju det här problemet och det är det vi ska prata om, och det oroar väldigt många, och det kommer bli en väldigt stor politisk fråga i nästa val. Va? Mm. Och det måste hanteras. Va? Frågan är, hur hanterar vi då det? Mm. För att det är ändå, du har fått väldigt mycket stöd för ditt inlägg. Samtidigt så får du stöd ifrån invandringsfientliga personer som riktar hat och hot. Mm. Vad tänker du om det? Ja, men precis. Och det här var jag ju medveten om när jag la ut det här, så att säga. Jag har ju varit ute och stuckit ut hakan tidigare, om inte minst det. Vad tycker du om det då? Att du får det stödet? Jo, men då kommer jag ju till det, om man ska diskutera i det här. Jag kan ju inte avhålla mig för att beskriva en verklighet som jag tycker är ett problem. Men jag får då fråga, för att du är ju ändå polis. Du känner inte att du vill markera emot de som hotar och hatar i sociala medier? Nej, hur menar du då? Skulle jag markera? Hur på vilket sätt? Ja, men hot är ju inte men lagligt. Nej. Men det är ju sånt som... Det är ju så. Och jag menar, det här är ju polarisering. Det finns, men som ju... polis är du inte upprörd över det, menar jag? Jo, men självklart är jag väl upprörd överhuvudtaget när man hotar och beter sig illa mot folk som uttrycker sin mening. Det är jag väl naturligtvis. Va? Men jag kan inte förhålla mig till att ändra och försöka selektera vad jag vill säga och vilket budskap jag vill föra fram i förhållande till vilka som ska... då kanske dra nytta utav det för andra, helt andra syften. Mm. Det tycker jag att blir fel, för då har man ju verkligen sålt in sig till det här att
inte utnyttjas yttrandefriheten. Va? Mm. Det är ju ett allvarligt, en allvarlig del i sig. Va? Mm. Ja, men det finns en hel del forskning och kunskap ändå om det här med invandring och brott. Och frågan är då vad man vet om varför invandrare är överrepresenterade i en viss typ av brottslighet. Vi har träffat en av de kriminologer som tittat på detta. Det finns en liten högaktiv kriminell grupp som begår ganska många brott i gruppen med då, som är födda i Sverige med en eller två utlandsfödda föräldrar. Och det är oftast då rånbrottslighet tror jag de har, tillgrepp i bil, narkotikabrott och sådana saker. De brottstyperna finns i den här lilla gruppen. Det man har gjort i de här studierna, de flesta studierna med bakgrundsfaktorer är att man då har, som man säger, kontrollerat. Man har tagit hänsyn till kön och ålder och ibland det som man slarvigt kallar socioekonomi, alltså inkomst eller utbildningsbakgrund och sådana saker. Det vill säga att brottsligheten finns oftast i grupper som har en lägre utbildningsnivå, sämre möjligheter i samhället, befinner sig i marginaliserade miljöer till exempel. Där är det en högre överrepresentation. Tittade 2005 på lagförda i Sverige så var det ungefär 1% av gruppen med utländsk bakgrund, utlandsfödda och svenskfödda med utlandsfödda föräldrar, som var lagförda. Så att har man 100 personer i en grupp så var det en person som var lagförd och det var 99 personer som inte var det i den gruppen. Ungefär skulle jag säga att man hade i gruppen med svensk bakgrund så var det ungefär 0,5%. När man utgår från att bara titta på hur det ser ut i våra fängelser eller det som belastar rättsväsendet så är det den här delen, det är det här man ser. Det som jag tror ofta blir problemet är, när vi pratar forskning så pratar man om helikopterperspektiv. Jag pratar om brottsligheten i hela Sverige i över ett år eller över långa tidsperioder. Och då har man en helikopter som flyger ovanför. Vi tittar på hela, vi tittar på alla 100 individer, även de individer som inte är lagförda, och ställer de här i relation till varandra. Utifrån den här beskrivningen så kan man göra vissa slutsatser och man kan ha vissa diskussioner och prata om vad det här är för grupp. Men om man ska prata om en överrepresentation i samhället eller vad det har för konsekvenser, då bör man förhålla sig till de här 99 som inte begår brott eller blir lagförda i gruppen av 100. Och framförallt så bör man fundera över, är det den här personen som ska sätta, som ska få representera hela gruppen på 100 personer? Ja, det här helikopterperspektivet, det är ni ganska överens om. Ja, jo, visst. Men alltså, problemet är att poliser kan ju inte hålla på med, när de ska åtgärda brott så måste de vara väldigt konkreta. Det handlar helt enkelt om att få tag i busen som gjorde det, va? Mm. Och de kan inte hålla sig med några sådana här helikopterperspektiv. Och det är forskningens uppgift. Ja. De kan. Men då sitter du där med dina, som du misstänker på ditt skrivbord, och det är majoriteten med invandrarbakgrund. Vad är då din förklaring till att de är överrepresenterade när det gäller grova brott? Ja, det är ju det här som är så svårt alltså att komma fram till ett riktigt bra svar på. Och det är ju lite grann i det här som jag menar att man måste börja. Men du måste ju veta jättemycket om de här misstänkta. Vi har väl gått igenom dem. Jo, men självklart är det ju så. Visst har väl jag idéer om hur man kan komma till rätta med kriminaliteten men i stort. Vad tror du, det är spännande att höra. Vad tror du är orsaken till att de har hamnat där? Jo, men jag tror att orsaken är där man pratar mycket om. Det är de här socioekonomiska faktorerna, det är att man bor i utanförskapsområden och att man, vi som, det har jag tagit för tidigare, jag tycker att det är vi som till mångt och mycket skapar de här kriminella, det här kriminella beteendet. Hur då? På det sätt vi tar hand om de invandrare vi har. Jag tycker att det bedrivs en invandrarpolitik och kanske integrationspolitik som inte riktigt håller måttet. Mm. Är det vi som har skapat de överrepresentationen av kriminalitet bland invandrare? Om du åker ut till Rinkeby eller Rosengård eller Hisingen i Göteborg så märker du att det är en viss skillnad på de som bor där jämfört med folk som bor på andra ställen. Så att det är väl så. Det är en mycket påtaglig segregation. Men det är ett antal samverkande faktorer. Va? Och vad gör man åt det då? Ja, det är två saker som jag tror man måste göra.
dels det där med själva mottagandet, va? Att undvika segregation och försöka åstadkomma en rimlig gallring utav de som kommer hit. Och sedan har vi det faktiska problemet som redan finns där, hur åtgärdar vi det? Och jag är ju ganska förtjust i den där gamla polisiära punktmarkeringen. De här som är mest flitigast när det gäller grova brott, det är ju personer som de lever ett genomgående brottsligt liv. Och då tar man dem hela tiden för allt mellan nedskräpning och mord, va? Och de måste ju leva. Det är inga pengar att du skjuter en kompis, va? Du tjänar ingenting på det. Men vad ska du leva på? Jag har utpressning, narkotikabrott och så vidare. På dem hela tiden. Och sen måste vi skaffa oss bättre kunskap om de där miljöerna som vi har varit med om att skapa. Va? Mm. Och det får man göra genom det polisiära infiltrationsteknik, helt enkelt. Mm. Vad säger du om? Jo, men Leif är ju precis inne på det jag sa här. Han kom ju in på politiken. Att ta hand om de här som kommer och att vi ger dem det utrymme de behöver för att kunna integreras i samhället, för att få en bra utbildning, för att få möjlighet att få ett jobb. Och det är ju politik. Det är ju politik. Det gäller ju alldeles som att vi måste ju kunna skapa det här utrymmet för de som kommer hit och vill börja upp och bygga upp sin tillvaro här i Sverige. Mm. Då kan vi ju inte bara fösa ihop dem som vi gör nu i de här, som vi sen hittar på namn på utanförskapsområden och ska hitta på quick fix lösningar för att komma till rätta. När det gäller de polisiära förslagen här då, så hur mycket... Ja. Vill du vara självkritisk här? Alltså, har polisen lyckats med det brottsförebyggande arbetet här? Precis. Jag kan vara självkritisk och det är min uppfattning också. Vi måste bli mycket, mycket bättre. Vi har ju haft ett kunskapstapp under en lång följd av år. Vi har ju gått rakt ner i backen egentligen när det gäller framförallt kriminalpolisverksamheten eller den som vi kallar idag utredningsverksamheten. Där finns det mycket i övrigt att önska. Vi såg ju bara igår kväll här så var det upplopp i Rinkeby. Ja. Polisen fick ju till och med skjuta mot stenkastarna där. Ja. Alltså, har polisen låtit de här kriminella gängen växa sig för starka? Ja. Om du tänker en valrörelse som handlar om de här två frågorna i förening, invandring, flyktingar och kriminalitet. Och sen som, de behöver inte säga, de som driver det budskapet, för det oroar väldigt många människor, rakt av. Mycket stor andel av Sveriges väljare. Och sen har du behöver inte ha några annonser för att driva det budskapet, för det illustreras hela tiden av media. Mm. Att man kastar brandbomber och gatsten mot ambulanspersonal, man tänder eld på bilarna hos de som bor där och som försöker få sitt liv att gå ihop. Mm. Och sen så är man överrepresenterad vid brott generellt och man är då kraftigt överrepresenterad vid grova brott. Jag menar, då är du hemma vad marknadsföringen anbelangar. Mm. Och sen är det frågan då om man hanterar Vad tänker du om då, att det skulle bli en valfråga? Vad sa du? Vad tycker du om det då, om det blir en valfråga? Jag tycker nog att det är legitimt med tanke på den oro som många känner. Och frågan handlar då om integrationen i Sverige? Hur den fungerar? Ja, kanske bland annat. Det är ju en fråga för politikerna att ta tag i de bitarna. Ja, så hur vi åtgärder det akuta problemet som vi har, va? Med gängkriminaliteten ja, i det faktum att i dagsläget så skjuts det ihjäl ungefär 30 unga män. Låt vara att deras historia lämnar en del i övrigt att önska, va? Men de mördas varje år och det är mycket osvenskt att veta historiskt. Så det är kanske politiker vi ska bjuda in nästa gång då? Ja, det vore väl det. Ja, visst. Men jag kan till och med tänka mig hur de tänker, va? De undviker den här frågan beroende på att de anser att den får politiska konsekvenser på andra områden, va, som de inte är villiga att ta. Va. Men de sitter i den meningen i en rävsax. Mm. Okej. Okay. Tack så mycket för att du kom hit. Tack.